Де е нудакшата реновера? Hej, Brixton McQueen sa att det här var bästa stället i världen att skaffa däck. Jag och mina polare skulle vilja ha en 3-4 omgångar var. Guido, det är en riktig tunn ring racer Ferrari i min butik. En riktig Ferrari! Slå mig, Guido. Ge mig en örfil. Det här är den mest strålande dagen i mitt liv. Wow, jag hoppas din amico återhämtar sig. För alla pratar ju om att ni är fantastici.